kör vi. Ja, Uffe, då har det gått en liten bit till av säsongen. Och tabelläget och annat ser rätt så bra ut. Hur tycker du det känns så här långt? Så här långt tycker jag att vi har tagit stora kliv i rätt riktning, absolut. Och vi måste ändå höja oss, för jag vet att det kommer att bli mycket, mycket tuffare i andra delen. Och därför jobbar vi på den nu. Men jag ser med tillförsikt in framåt det som komma skall. Och det viktigaste är ju nu att vi är bland de tre. Ja. Om man summerar säsongen hittills då, vad är det som du tycker har varit bäst med den här tiden? Det bästa är ju att vi har fått spela alla utom sista matchen. Då har vi haft 4-0-0 och 2-99 med hela resan. Och det tycker jag är jätteskort. Sen att det kommer att kanske bli mindre istid framöver, det är nog inte så tokigt för dem ändå, va? Men de är ju med och smakar hela tiden på träning och kommer även att få spela, så att det är bra för framtiden.